Det står huvud i mickstativet. Och liksom okej att man röjer och stage divar, men de siktade verkligen på... Ja, men de var så här, det var inte för att de diggade, det var för att jävla. Jag kan fan både spotta dem i ansiktet och sparka huvudet av dem. Jag bryr mig inte. Det kommer flyga en liten snor idag på scenen. Färskost, kaviar, goda ost och lite rödvin. Och så en cigarett på det. Det är hela kostcirkeln där. It's gonna be like that. If you don't like that, then you gotta find somebody else. Det var en buss och chaufför kidnappade i Montsegnan. Come cazzo faccio! This is not the way it's supposed to be like. Jag satte mig på en brännässla så jag brände upp skärten. Det kan gå hur som helst. Vilse i Valencia. Jag har kissat sen typ igår eftermiddag. Jag kände såhär, men gud, jag har blivit drogad. Han har sett roligare dagen. At Gallagher, we peed together.